de om kommer och frågar, är du jude? Vad säger du då? Jag ingår i jude... beskyddande. Vi beskyddar judar. Vi har en förening som beskyddar judar. Och alla andra människor. Ja, för det är en jävla... Vi har en utskottsförening som beskyddar alla. Säger någonting mer som jag kan säga, för att de frågar någonting mer. Ja. Så jag har något svar, så jag inte behöver säga det. Så du säger att, eller att jag vet inte riktigt. Att vi har en utskottsförening som beskyddar alla utskott. Inklusive judarna. Ja, och romarna. Ja. Och kvinnorna. Och så blir de själva. Jag säger bara, om du frågar mer så är det högt svårt att förklara. Nu håller du på att förstå saker som du kan ju förklara någonting. Ja, du är en blodman, du är ju en pojke. Ja. Nej, kan jag säga någonting om du inte har förklarat. Hur länge man kan inte förstå, man är 70 år. Alltså. Jo, men det är så mycket saker. Jag pratar inget konstigt. Nej, nej. Det är ju allmänt känsligt. Jag kan säga det. Hej! Ja, vad trevligt att du väntar på oss. Hej! Hej! Hej, ni kan följa med upp. Ja. Ja, jag gör det, ja. Okej. Det är från dagen. Men vi har ju en stor föreningsverksamhet. Okej. Okay. Den är ju rätt internationell. Okej. Okay. Här ute, jag försökte hitta, men det finns ingenting. Ja. Om jag ska säga sanningen så här, va? Ja. 2012, de uppmuntrat Romernas förening. Ja. Men de fick absolut ingen hjälp, så det var att de öppnade en förening och de bara satt den där. Ja. Kom hit. Ja. Ja. Ingenting har hänt. Det är lite så att Sverige kommer in och det ska finnas, men det finns sen vadå? Men vad bra du kan sånt. Ja. De hade ju tur. Ja, jag är själv rom och har mycket kontakt med romer här ute. Och här faktiskt många romer blandar med judar. Ja. Här i Brandbergen. Jag har släkt med judar, ja. Ja, det är så att det var mycket ingetning i Polen och till och med i Kaukasien. Så till exempel till vår som grupp som de blandar sig i Kaukasien. Och det finns vissa som observerar sabbaten. Ja, ja. Romer, ja. Ja, han bor också i Jurro. Jaha. Ja, Silberstein tror jag, efternamnet. Ja. Mm. Känner du någon som lite sidlade lite förut kanske? Hej, hej. Ja, jag tror det. Ja. Min syster var med henne. Hej, hej. Ja. Okej. Okej. Hej. Hej. Det känns som jag träffas. Ja, ja. Ja, det är säkert. Det är ju ett tag. Titta, kanske lite grann. Åh, vatten blir bra. Fint okay. Särskilt. Sanna! Vänta, ni kan prata lite grann tills jag kommer. Ja. Mm. Men jag ska försöka skippa kaffe. Nej, men det är bra för mig. Ja, det gör inget. Det är äntligen regn. Äntligen, jag tycker också det här. Törstiga naturen. Ja. På sitt. Jag ska stänga av den. Ja, vi är båda. Nej, jag har bott på en massa andra ställen. Ja. Husby har jag 18 år och nu har jag bott i Bromma ett år. Ja. Och innan dess flera olika ställen. Ja. Och bor i Bromma nu? Med en kvinna i flera år. Så. Ja. Mm. Ja. Men i Bromma nu? Ja, Blackeberg. Ja. Mm. Ja. Väldigt fint där med skogen och
nära två stora bad där som är väldigt fina. Ja, jag var mycket där. Men det var mer på 80-talet. När jag träffade min man, för hans mormor bodde i Blackeberg. Mm. Så vi var ofta på promenader med henne. Ja, det är väldigt fina områden. Ja, jättefint. Mm. Ja. Stockholm är ju en riktig pärla överhuvudtaget. Mm. Vem då? Stockholm. Ja, jo det är det. Det är en av världens vackra städer med alla broar och sjöar. Ja. Men även alltså kranskommuner och sådär också. Ja, visst. Mm. Jag började gå ganska mycket på. Man har gått ganska mycket i stan, så börjar man upptäcka att vi ska gå i områden vi inte har gått tidigare och besöka kranskommuner eller förorter eller sådär. Ja. Mm. Och så har man först en bild av hur det ska se ut och så blir det helt annorlunda. Ja. Jag tycker om att bada, så jag har badat 6 gånger i år här. Ja. Det här föreställer någon romansk. Det hänger ihop med en romsk utställning som Gregor har haft. Ja. Som har vandrat runt kommunens bibliotek. Oh, ja, även ja. I vissa av Stockholms stads bibliotek. Och du är uppväxt i? Jag är uppväxt i Oxelösund och Nyköping. Men har påbrå från Finland. Flyttade hit till Haninge 85 när jag var 18. Jaha. Bodde jag här i 10 år. Sen har jag flyttat runt. Nu bor jag i Bagarmossen. Där är du uppväxt. Är du? Det är också, där är det också fint. Första 20 år. Förvaltningen är precis här uppe. Mellan 53 och 73. Tackar. Varsågod. Går det bra om jag sitter här? Jag känner mig, vad heter den? Ja, det är lite trångt. Ja, ja det blir lite rimligare. Det känns som att du vill lite närmare. Ja, du får inte vara på distans. Nej. En stor man. Jag menar för när. En stor man. Du får ju en hel hörna. Du får en hel hörna för dig själv. Yes. Var i Bagarmossen bodde du då? Roslövägen 71. Och jag bor på Rusthållarvägen 189. Jaha, ja, det är inte så långt ifrån. Nej, borta vid Brotorp någonstans. Ja, spelkast. Då är det är bostadsrättsförening nu ju. Så det är nog i samma förening då. 171. Ja. 189. Jaha, är det? Min mamma hyrde där. Hon köpte aldrig, för hon hade inte råd. Har ni några typ stadgan och sånt, hur man ska jobba och såna saker? Är det några? Kan vi göra så här, va? För att grejen är, hon ska iväg snart. Och då kan jag berätta lite grann om hur man kan gå till väg när det gäller föreningar och sånt. Ja, va? Ja. Men jag tänkte lite grann om vi kunde berätta var vi befinner oss just nu. Ja. Så att ni vet vad händer och pågår just nu i kommunen. Mm. Om du vill, du kan för gärna börja med programmet och sånt. Jag är alltså minoritetssamordnare i kommunen. Och... du hette, var det heller? Sanna. Sanna Rantamäki. Och du hette Gregory? Gregor Kvick, ja. Gregor. Stämmer. Och alltså mitt huvudsamordnare, kommunen är finskt... eller förvaltningsområde för finska språket och utvecklingskommun för roms inkludering. Och Gregor ansvarar ju för de romska frågorna och jag för de finska och driver dem. Men kommunen har ju såklart alla 5 nationella minoriteter på sitt ansvarsområde. Och det som är aktuellt just nu är ju i och med att lagen reviderades 1 januari, känner ni till. Och skärptes och alla kommuner måste ju anta mål och riktlinjer för sitt arbete. Så det arbetet håller vi på och processar nu. Så vi har en styrgrupp bestående av chefer på 5 olika förvaltningar. Förvaltningar som Gregor och jag har ringat in som de mest berörda. Mm. Det är kommunstyrelseförvaltningen, den som vi tillhör. Mm. Äldreförvaltningen. Kultur och fritid, socialförvaltningen och vad sa jag? Utbildningsförvaltningen. Och den styrgruppen processar vi det här programmet igenom. Och sen så har vi också förvaltningskontakter som kommer att arbeta med målen som gäller för de förvaltningarna som vi har ringat in. Det, för hon ställde en fråga på telefonen. Ja. Och det här är faktiskt viktigt för den fråga du ställde om det finns någon undervisning i jiddisch. Mm. För om vi har inte sådana program till exempel där vi
har riktlinjer för hur de ska arbeta och hur de ska sätta igång, då blir det, tyvärr, det händer ganska ofta att en tjänsteman säger, jag vet inte, jag vet inte, jag vet inte, jag känner inte till det här. Men om det finns en program och då blir de informerade om vad de har för skyldigheter mot de olika nationella minoriteter, då blir det mycket enklare att kortfatta sådär. Och vi ligger nu i den fasen att vi har ringat in, styrgruppen har ringat in 4 fokusområden. Varav 3 lutar sig mot de allmänna grundreglerna, alltså rätt till information, rätt till språk och kultur, rätt till inflytande och delaktighet. Och sen 4:e punkten är romsk inkludering. Och nu håller vi på att processa och få fram vilka mål varje förvaltning då ska liksom få in i det här programmet. Därefter är det tänkt att varje förvaltning i sig ska skriva egna riktlinjer för hur de ska genomföra det här. Så att så ser själva processen ut. Tänkte du på någonting annat? Ja, och där tänkte jag faktiskt att där spelar faktiskt nationella minoriteter en viktig roll. För att, känner ni till samrådet, hur den funkar, vad borde det hända och så vidare när det gäller samråd? Vet ni inte? Okej. Vi som nationella minoriteter har rätt till samråd. Och det innebär att vi förträffas med kommunen, jag säger vi, även om jag jobbar här, för jag är en också själv. Ja. Och vi kan lyfta fram olika frågor som vi tycker är viktiga för vårt grupp. Va? Som du ställde frågan om jiddisch. Det finns ingen undervisning jiddisch i kommunen. Så, det är ett exempel på det. Och då är det, nästa frågan är, hur ska man gå till vägen? Hur ska man starta upp någonting? Och så vidare. Va? Men vi måste ha en fungerande samråd för detta. Va? Så att exempelvis, då är det så att när vi arbetar med det här programmet, och då har alla minoriteter möjlighet att ha inflytande på det här programmet. Att de kan titta på den, se vad de tycker och tänker. Så att på det sättet alla är med. Så vi kommer, arbeta fram ett första utkast och ett första förslag. Så man har någonting att utgå ifrån när man har samråd. Och i god tid så att synpunkter också faktiskt är möjliga att revidera. Eller om det saknas någonting, att man behöver tillföra någonting. Eller om någonting som kommunen har uppfattat helt galet så får man ta bort. Så att dokumentet kommer att remitteras både inom kommunen, kanske även i andra kommuner, men även hos minoritetsgrupperna då. Och det här samrådet, när sker det? Vi har inte, om jag säger så här, vi håller på med att planera det här. Det finns där på tavlan. Va? Det är ingen bestämd datum än. Det är ingen bestämd form. Det är därför vi måste kommunicera för att hitta själv lösningar. Jag kan säga från den romska gruppen, nu är det mycket fler. Det bodde förut 700 nu. Nu är det väl över 1000 romer i kommunen. Va? Och det är så här att romerna samlas, då kommer de att göra det varje 2 år. Och de ska välja ut representanter. Okej? Och dessa representanter ska sitta med i samrådet. Va? Men det är romerna som valde att göra det på det sättet. Finländare kanske kommer att göra det på en annan sätt. Vad vet vi? Ni själv kan bestämma hur ni vill göra det. Men till exempel, vi kan stödja er om ge några förslag, tips, hur man kan organisera sig och så vidare. Men vi vill inte göra en beslut för andra. Ja, förstår ni vad jag menar? Men vi kan också se till att det här tillfället är också ett samråd. Ja, ja, precis. Exakt. Sen undrar jag, har ni romer några heliga skrifter och
Ursäkta mig, men jag kan inte riktigt. Nej. Är det några, inget sånt nedskrivet? Så? Nej, vi har ingen, ja, du kanske känner till, vi har ingen skriftspråk i tradition. Va? Oh, jag känner inte till, jag vill känna, det är jätteroligt att... Ja, så det är mycket muntligt. Allt gick, du vet, från en generation till en annan. Va? I visor? Har ni visor? Ja. Mycket det. Intressant med musiken sådär. Ja, exakt, precis. Jag gillar musik och danser. Där har du en bra punkt. Varför? Jag är etnolog och det här är intressant för att sådana berättelser, de går i sång. Mm. Så man till exempel sjunger om någon viktig person. Mm. Vad den personen gjort det. Och det är på det sättet man... Muntlig tradition. Ja, exakt, genom musiken och sånt. Har ni egna ting som man har, domstol, romersk? Ja. Vi har det i vår grupp i alla fall. Ja. Så att du vet, det finns vissa saker som man har vissa regler, vissa traditioner och normer som... Är de skrivna eller muntliga? Nej, muntliga. Muntliga. Oj, hoppas jag ska hämta papper åt dig. Jag ska röra om saker lite. Ja. Ja, du rörde om det på magen. Hittar. Ja, nu är det för sent. Hämta servett. Jag har mage att visa det också. Oj. Ja, och hur är det med finnarna? Ja. Har ni någon sånt? Det finns en finsk förening som samlar ganska många sverigefinnar. Framförallt äldre sverigefinnar. Vi har vår utmaning i att komma i kontakt med ungdomar. Ja. Men vi ska försöka börja ringa in på skolor. Mm. Se om vi kan få till någon typ av projekt som kan attrahera unga Sverige. Men hur är det med heliga skrifter? Har finnar? Det finns ju någonting, det finns sagor va? Finska sagor. Kalevala gamla. Någonting mer? Gammal. Annars är det Bibeln. Ja. Jean Sibelius, man säger, förmedlar väl en del genom de här, genom hans stycken också. Det kanske han gör. Mm. Mm. Jag vet, han berättar en, den här kända Finlandia exempel. Mm, just det. Då berättar, då är det som en dramatik där sen, och sen löser sig någon världskonflikten så. Är den gammal, ja? Ja, han skrev den för, ja, han berättar något intuitivt, man får någon historia på något sätt så här att någon, den är gammal saga, ja. Den kanske bygger på det. Mm. Och sen är Bergakungen, nej det var Grieg där. Ja, det är Grieg. Mm. Och men så är det väldigt, väldigt mycket kultur att man väver in. Ja, men jag tror Sibelius gör det också. Han, han är väldigt fin. Men jag tror inte att det är någon som är skrift sådär som allmänheten lutar sig emot. Eller så. Utan är det någon skrift så. Finns det några visor? Så, eller så? Det är Kalevala eposet som är liksom Finlands stora. Liksom. Men sådana där folkvisor också va? Mm. Finns det va? Ja, det finns det. Hänger också mycket ihop med Kalevala. Har ni gamla tingtraditioner också? Eller är det som här romerska kristna? Ja. Ja. Det nästan låter som hon kommer på en projektidé. För vi har ju inom... För att slå ihop minoriteter. Inom judendom har vi ju allt sånt. Ja, vi har ju Beth Din Ting och Beth Kappa utbildningssystem. Och det finns ju otroliga, man kan ju se bara den här, ja. Så kan man ju se hur påläst den är, ja. Vad är det om? Det här är ju bönsamling. Jaha, från olika länder? Nej, det här är yiddish. Ja, ah, okej. Okay. Hebreiskt, va? Mm. Mm. Men härifrån. Ja, precis. Ja. Och tyvärr är väldigt få kan läsa det. Ja, det kan du läsa det? Ja. Och det är ändå en utmaning fortfarande. För det är det här är ju gammalt språk. Och äh,
Sen finns det ju Talmud som är jättestor och sen finns det Tora. Tora. Ja. Mm. Talmud är ju... det kan man se, det är kommentarer av Tora. Mm. Ja, ja, ja. Och sen finns det olika grenar också. Mm. Men det som är ju utmärkande är ju ändå så att man har också synagogor, ja. Mm. Och det är kanske därför det finns inte så många föreningar också. Nej. Att det finns ju synagoga som leder och är centrum. Ja, centret i Stockholm. Ja, ja, och det finns flera stycken. Känner du till Jakob Jablonski? Nej. Mm. Jag har hört det namnet en gång, men jag vet inte om det. Han var föreståndare för centret i Stockholm. Ja. Mm. Ja. Men jag har frågor, om det är okej. Okay. Ja. Bor det många judar här i kommunen? För jag känner inte till. Jag känner till bara de som är blandade och gift. Det finns inte så många. Nej. Mm. Hur många skulle egentligen, du uppskatta? Vi hoppades ju att ni visste det. Det de som jag känner till är de som är blandade med romer. Ja, ja, ja. Som sagt, det finns de som är mer som jag, som... Det är blandning skett för 150 år sedan i Georgien, Kaukasien, va? Mm. Armenia. Men sen finns de som är mycket nyare som gift sig i Polen. Ni förstår vad jag menar. Mm. Så typ det är pappan som är till exempel judiska och sen mamman är romsk. Mm. Ja. Mm. Så det är många, många sådana som bor här ute. Hon träffar en person, han bor där i Djurbro. Mm. Så finns det ingenting kvar från romerna? Från Indien för 1000 år sedan, 1100 år sedan som romerna ska ha kommit från Indien. Då. Och då är det hinduism och buddhism det, i så fall. Jag menar inte att de är medvetna om det. Nej. Men det finns, du vet, små kulturella traditioner och normer som är typ... De är indiska. Mm. De är inte europeiska. Men praktiserar de judendomen? De som är både romska? Bara Jakob. Bara Jakob, men Jakob är Masonic Jew. Mm. Är det någon man som lever nu alltså? Vadå? Är det någon man som lever nu alltså Jablonski? Ja, han heter Silberstein. Mm. Och så han bor i Djurbro. Mm-hmm. Och en fantastisk violinist, va? Gitarrist, allt möjligt. Han var med i konserter och sånt, professionellt. Men det är inte säkert att han behärskar de här skrifterna? Nej, det tror jag inte. Mm. Det tror jag inte. Han läser, han är massage, du vet, man tror på Jesus, mm-hmm. fast man till exempel håller sig till sabbaten, mm-hmm. man håller inte sig till söndag. Det är olika nivåer. Ja, förstår du menar? Ja, visst. Det är typ, söndag gäller inte, sabbat är lördag. Mm-hmm. Visst, det är kultur... Fredag till lördag egentligen. Kulturblandningar. Ja, ja, man kan säga så, ja. Exakt, exakt. Absolut. Ja. Men... Så det som mera som vi jobbar med är ju det här att just nu är det detta akutläge med diverse förändringar. Mm. Och vi håller på att, hela banksystemet håller på att ändras nu. Ja. Mm. Och det går, bankerna stänger, kontoren försvinner, digitala pengar och det håller på att bli ett enda blockchain-system snart. Mm. Ja. Och sen är det ju det här med 5G. Ja, jag tänkte att det här är väldigt intressant. 4G också. Vi kan ju kolla hur ni har det. Okay. Jag har en mätare här. Och, det är alldeles för lite undersökning om sådana här saker. Men det här är det bra faktiskt. Här har ni det bra. Ni har ingen wifi-internet? Jo. Jo, det har ni, ja. Det är hela huset. Ja, men det är inte så farligt här. Det brukar vara mycket mer när det är wifi på G. Men ni har i varje fall modemet långt från er, verkar som. Inte här i rummet, va? Jag har ingen idé. Ingen. Här i rummet. Det syns, ni har jättebra värden. Ja. Så grattis. Ja. Tack. Vad är det för värde du tar? Det här elektromagnetisk strålning. Det är... Det är, vad heter milliwatt det, per... när man är för nära modemet. Det. Och det här ska vara en sån här high-tech-grej från Tyskland. Från världens, en av världens absolut ledande företag
som ska skydda mot 3G, 4G, 5G, mikrovågstrålning, elektromagnetisk strålning som är runt alla kablar så här, va? Och mikrovågor också som mobiler också och master och så, så att det här ska skydda mot det. Sen vet inte jag om det gör det, men jag tänkte, ah, ja, okej, jag kan köpa den där. Den är inte så stor som du. Den här, nej. Nej, men den ska tydligen, när han mätte med sina slaggrupper runt omkring han naturläkaren från Solten, så är det liksom skyddad runt omkring då, och alla människor som är nu också skyddade enligt honom då. Så, så det är väldigt viktigt att då... Men det är sånt här som är okänt. Jag ska lämna det här till er, och det här är någonting som jag jobbar med då, helt enkelt. Här är den här nya 5G-saken. Där ser man, nu har vi 2 gigahertz frekvens som är 4G. Ja. Men då kommer det bli 6, 20 och 100 gigahertz. Och då kan man se här vid olika strålningsnivåer beroende på hur nära wifi man är eller hur mycket däkt som strålar. Men då här ser man hur mycket tid kan man exponera sig för det. Så. Men jag måste fråga, för att jag blir lite förvirrad. Mm. För vi pratar om nationell myndigheter och ja, sen vi pratar det. Om det här. Det är därför att det är någon slags någon strålningsfara som alla... Aha, du bara berättar om det. Ja, okej, okej. Och då är det viktigt. Det var någon koppling, alla tänkte ska jag. Skyddas. Alla minoriteter ska skyddas. Okej. All right. Och då är det bra att den här informationen går ut till romer och finnar. Mm. För det här är ju hemma, man har modemet, små barn har modem som talar däckt. Ja, jag vet. Och det är 10 gånger mer än wifi. Ja. Barnen kan sova vid det och Jag vet. Så, innan den här hjärn- och blodbarriären är väl utvecklad, skyddad, så är det extra känsligt för barn upp till kanske 7 års ålder. Så egentligen så här är rekommendationer, så barn till 6 år ska inte ha några mobiler och sånt. Här finns det, men det är på engelska, jag vet inte om ni kan det, men... Ja. Men det är mycket värdefullt, helt enkelt. Do you speak English? Yes, I do. What do you prefer, English or Swedish? I don't mind any. Okay. Jag kan också ganska mycket engelska, så att... Okay. But I generally work in English, because we just... this is the European Committee on Non-Ionizing Radiation Risk, where I am in. Okay, and now I understand. And we sent it out on the 29th of May. So this is news. We sent it out to all radiation agencies. Nay, I'm familiar with this. I'm familiar with it, actually. But it's big, you know. I know. Big telecom I know. Corporations. So. I know. Att återgå till det här. Ni vill starta upp en förening i Haninge kommun, var tanken så var, eller? Egentligen så, vi har ju en förening. Mm. Men den här föreningen handlar om alla världens urfolk. Mm. Och lagen nu specificerar bara 5 grupper, ja. Och det är därför vi ville just få ordning just på att judarna ska ha det bra. Mm. För just nu så verkar det som att de har det faktiskt väldigt tufft. För det pågår de här alla processer. Mm. Och banksystemet ändras. Mm. Och alla det här. Och judarna är där mitt i processerna. Mm. Det är mycket, mycket som händer där. Nej, jag förstår den här situationen med bankerna. Jag vet att ni också pratar om det. Jag vet att vi pratar om det. Problemet är att vi vill alltid ha dold pengar. För vi är rädda från staten. Mm. Eftersom andra världskriget. Det har blivit en del av vårt kultur att inte lita på staten. Mm. Och jag tycker det är klokt att inte lita på staten. Och det har ju romerna varit bra på. Men ni har alltid haft er kultur. Ja. Mm. Mm. Och er värld. Ja. Men ni har inte haft era pengar. Har ni några egen pengasystem? Egen bank? Nej, inte på det sättet. Nej, inte på det sättet. Mm. Där var ni smartare än vi var. Ja, precis. Det är ju egentligen hela världens banksystem. Där har det börjat, det är historien. Ja, där har det börjat. Och det är därför det känns att det finns också ansvar för vad som händer och sker nu. Ja. Och
ja, så här är det. Så vi har ju dessutom... skrivit nu en sån där överlämningsdokument. Så det här är just om de här gränsvärdena. Och det här är just om vi har en förfrågan. För ni här, ni som jobbar med minoriteter just. Ni jobbar heltid här, eller hur? Ja. Så, det är viktigt att samordna den här frågan så att vi får säkerhet och att alla ska vara trygga. Och folk ska inte börja bli sjuka av det här. Och att alla ska ha pengar nu i övergångsperioden. Och att alla minoriteter är trygga. Och även alla andra urfolk. Så, och då kommer ni att få lite presenter. Så att ni kommer ihåg det. Det här är som en samvetsbok. Ja, tack. Så man skriver ingenting i den. Okej. Men det är bara samvetet som... Det vita samvetet. Du kan välja vilken du vill ha. Vilken du tycker är roligare. Så, och meningen är att man ska inte skriva någonting. Nej. För man ska inte behöva säga någonting. Okej. Jag ska ge dig en mera manlig. Den är lite blommig. Och för egentligen borde vi inte behöva olika språk eller något. Vi borde ju bara se varandra och ge varandra allt som kärleksfullt vi behöver. För vi är ju civilisationens bas, människan. Ja. Och det är det vi håller på nu också, att utveckla en sån där pengasystem som vars bas ska vara en människa då. Och inte guld. För, för oss är det guld som gäller. Du vet, guld kan man alltid kontrollera och man mördar för det. Det är sant. Men när du är civilisationens och pengens bas, då kommer vi få riktigt bra pengar. Så vi jobbar med det också. Så vi är en där forskargrupp faktiskt. Som... Ja, men grejen är att vi måste hålla oss till nationell minoritetsfråga. Ja. Ni förstår vad jag menar. Ja, men minoriteterna ska ju ha det bästa. Jag vet, men jag menar vi måste gå ut från nationell minoritet specifikt. Språket, kultur, ni förstår vad jag menar, va? Ja. Jag kommer vara tvungen att vika av. Ja, okej. Men har ni allt ni behöver? Har ni tillräckligt med resurser för att arbeta? Nej, absolut inte. Absolut inte. Nej. Ja, det är det som brukar fattas pengar, brukar man säga. Ja. Men egentligen är det inte det som är det ursprungliga. Det ursprungliga är ju att samtalet, det goda samtalet som jag brukar säga. Att kommunicera, lyssna, förstå. Det är nummer ett. Sen kommer pengar och kunskaper. Men är som vård som vi har nu, då kommer pengar och kunskaper in så här. Så blir det liksom så blir det inget riktigt. Men man kan inte genomföra någonting nu utan pengar. Självklart. Människor behöver... Mm. Okay. Fint att ses. Ja, okay. Kan vi höras? Ja. All right. Okej. Ses imorgon. Hej då. Hej då. Ja, så... jag tycker det blir lättare om vi håller oss till föreningen just nu. Ja. Va? Och jag kan berätta lite grann hur det ser ut här i kommunen. Ja. Exempelvis... allt beror på i vilken form man vill ha föreningen. Va? Ja. Att man ska få in stöd till olika aktiviteter och sånt. Det beror på hur många ungdomar man har. Då blir det till ungdomsaktiviteter. Ja. Jag kan ge ett konkret exempel. Va? För hos oss var det jätteviktigt med musik och dans. Så den romska föreningen har ganska många... danskurser och så romska, vidare. Romska, sa du? Ja, romska. Va? Till skillnaden till exempel från den finska gruppen. Ungdomar är inte så aktiva. Ja. Så att hos oss är det ungdomar som är aktiva. Hos den finska gruppen är det mer pensionärare som är mer aktiva. Aha. Okej, okay, så det skiljer sig åt, va?
Men det innebär också att det finns möjlighet till att få stöd inom sociala frågor. Va? Och det är så att man kan söka till exempel bidrag från äldreförvaltning, från socialförvaltning, för olika saker och ting. Men de har ju väldigt låga belopp de har, eller hur? Ja, ja. Ja, ja. Men vad, har saken, ni, vad kan man få där? Nej, det varierar. Om jag säger så här, för att vi har danskurser för romerna här i kommunen. Och man fyller in hur många deltagare man har. Och så säger vi att det är, jag vet inte, 20, vi säger 20. 20 barn som går danskurser, va? Och då är det så att man får en peng för varje gång en barn kommer på danskursen, va? Och det här blir ungefär, like vi säger, varje år kanske det handlar om 15-16 tusen kronor. Per barn? Nej. Nej. Totalt. Oj. Okej, totalt. Men hur ska du få någon att syssla med det då? Ja, det jag ska förklara. Va? Och då är det så, för att danskurser sker kanske en gång i veckan. Va? Och vi får lokalerna gratis. För att det är en ungdomsverksamhet, så det är gratis lokaler. Va? Utöver de 16 000 kronor, då får man in också lite bidrag från en studiecirkel, för studiecirklar, va? Och då är summan ungefär årligt nu, säger jag, 13-14 tusen kronor. Mm. Från studieförbunden? Ja, så totala summan kan man säga för danskursen, det är en aktivitet, är ungefär kanske drygt 25 tusen kronor under året. Så personen som undervisar är betalt en arvode på 250 kronor per timme. Mm. Så det är 2 timmar per vecka. Ja, det är inte så dumt, ja. Nej. Och då är det 500 kronor per vecka. Då är det en totalt kostnad per år drygt 25 000 kronor. Mm. Och det är vad man får in, är 25 000 kronor. Ja. Så det går till danslärare. Är ni i Jordbro nu, eller? Nej, danskurser brukar ske i Torvalla. Mm-hmm. Ni vet Torvalla. Ja, ja, ja. Där får man danslokal. Mm. När det gäller hemspråk, va, då behöver inte man ha en förening. Det är bara typ att barn söker till att vara. Man anmälar sin barn till mormors undervisning och sen har de en plikt för att hitta en människa som kan undervisa dessa barn. Och det brukar handla om kanske 2-3 timmar. Som du ställde frågan att man kan söka bidrag till sociala projekt. Va? Det är små pengar. Det är inte stora pengar. Det är därför flera föreningar här i kommunen kanske har fler olika projekter samtidigt. Så det är ingenting kan man förvänta sig att det blir som Stockholm. Mm. Förstår ni vad jag menar? Mm, ja. Det är mycket mindre. Men det också är bra att någonting händer. Ja. Vad vi försöker att göra är att få in så många som möjligt på olika sätt. Så grejen är, den första är, om man går och startar upp en förening. Det är så att man måste samla på medlemmar. Mm. För man kommer ingenstans utan medlemmar. Det är det som är saken, va? Mm. Det spelar ingen roll om du har 5, 10, 100, 200, så länge du har medlemmar. Mm. Stadgar, det är ingen problem att bearbeta fram en stadgar. Men jag menar exempelvis om ni har redan 4-5 personer som vill starta upp en förening, då kan vi träffas och då kan jag komma och visa er några exempel på stadgar. Men den föreningen, för att den ska få stöd och hjälp, skulle jag säga, gällande nationella minoriteter pratar jag om nu. Den måste hålla sig till nationella minoritetsfrågor. Och dessa frågor är vad? Vad är nationell minoritet? Språket, kultur, förstår du? Mm. Det kan vara vad som helst som är kopplat till språk och kultur.
Så för oss till exempel, det var viktigt med dans. Mm. Ja. Med dans, visa få lite stöd genom studiecirkeln. Och även sånger kanske. Ja, mm. Exakt. Så det är där det ligger, va? Mm. Mm. Ja, och hur är det med några födslorättigheter, landsrättigheter? Ni driver inte rättigheter till land, nej. Till mark och, nej. Och till... Nej. Nej. Mm. Ja. För det är därför jag menar att det har urhalkat lite vad det handlar om. Urhalkat? Ja, precis. Mm. För nu längre har man inte ens rättighet till bra luft. Ja, ja, men... Saken är att vi jobbar bara med nationell minoritetslagen. Mm. Inget annat. Nej. Och då gäller det kultur och språk. Mm. Kultur och språk. Mm. Men, ja. Ingår sport också, det är kultur? Sport. Det kan vara det. Och språk och ja, musik, det kan gå och dans det. Ja, och poesi. Precis, och... ja. Mm. Exakt. Ni driver inte någon unga kvinnors... för en hus, typ gravida romerskors hus eller något sånt. Nej. För det finns ingenting sånt längre. Då är det en annan avdelning här kanske i så fall. Nej. Ingenting sånt. Nej. Det finns inga som är intresserade heller. Det behövs ingen hjälp med det. Jag vet inte. Det har jag ingen aning. Det är så att, du vet, problem varierar sig från grupp till grupp. Mm. Jag menar för till exempel... Finskarna är det mycket enklare, mycket. Mm. Ja. Det är så att de har sin eget, för äldre personer, en hus. Va? Däremot för romer är det mycket svårare. Äldreboende, servicehus, ja, för äldre. Precis, mm. Exakt. Det har ni inte? Nej, det har inte. Och sen, man kanske skulle vilja ha någon område, någon slags... romersk reservat eller något sånt där man kan ha sitt eget och så. Nej, det vill man inte. Det vill man inte. Men som jag förstår så vill romerna hålla sig för sig själva. Nej. Vill inte blanda sig i eller samla det för mycket. Nej, det där var för en lång, lång tid tillbaka. Ja. Mycket har ändrat sig under tiden. Ja. Och hjälp med bostad till unga eller sånt. Ni har inte speciellt sånt. Nej, det är mycket vi har med att, för att arbeta med. Ja. Det är mycket, mycket. För det är rätt praktiska frågor som är svåra nu. Exakt. Men det är det som är saken, att mitt jobb är lite annorlunda från hennes jobb. Okay. Jag arbetar med 6 områdena. Och de är, kan man säga, 80% sociala. Så det är bostad, arbete, utbildning, kultur, civilsamhälle, omsorg. Det är egentligen fler. Mm. Men regeringen säger 6. Att integrera romerna i det. Nej, att integrera samhället i det. För egentligen bostad också. Jag ska förklara. Bostad ingår där. Alla människor så att säga. Det rör både romer och judar och samer och, precis. Och vanliga svenskar. Ja, men jag ska förklara vad menas med det. Okej. Okay. Mm. Om jag går och söker en lägenhet som en icke-rom och jag har allt jag behöver, jag är först i kön, jag får lägenheten. Mm. Ja. Men om jag söker den som en rom, jag kommer att bli nekat på grund av diskriminering. Mm. Om jag söker ett jobb, då kommer jag förmodligen att bli nekat. Mm. Förstår ni vad jag menar? På grund av diskriminering. Och... För det fortfarande finns, tror jag. Ja. Mm. Det fortfarande finns. Romerna till exempel, de söker inte hemspråk på grund av de vill inte att alla ska känna till att de är romer. Mm. Förstår ni? För då kommer de kanske att få det inte bra i skolan. Men går många romer in för att verkligen lära sig svenska perfekt då? För då är chansen mycket större att man får jobb och så. Mm. För då räknas man ju mer som svensk och man kan prata svenska ordentligt. Så. Ja. Romerna bor här i 500 år. Det är jag som kommer från USA så jag har en brytning. Men romerna bor här i 500 år. Hur länge har du bott? När kom du från USA då? Ja, jag kom tillbaka från USA. Vad var det för drygt? Ja. 19-18 år sedan ungefär. Var det bättre där eller var det bättre här? Eller var nej, det är...
Men vänta, berätta nu om det här, hur bostad. Och så har så, du någon rättighet från den här lagen då? Ja, och det är det som man kämpar med. Så till exempel om någon blir nekat en bostad, det tar jag i frågan och lyfter fram den där inom diskrimineringslagen och hjälper människor med att de ska hitta en jurist bland annat, va? Så ja. Att det är inte bara bostad, det är mycket, mycket frågor. Det handlar om arbete, tillgång till arbete. Men fortfarande kräver de ju personnummer och att man har jobb och allt sånt. Eller kan man få det även utan? Nej, man måste ändå ha allting. Ja, man måste ha det, så är det. Ja. Till och med nu, vi hade en person som arbetade på Arbetsförmedlingen som skrev in drygt 40-någonting personer. Och då fått, han hjälpte dem att få jobb, få utbildning och så vidare. Men nu är det så att de uppser honom också. Så att det finns ingen som kan hjälpa med arbetsfrågor. Är han också rom? Ja, precis. Ja. Så att det finns mycket, mycket problem. Va? Det är väldigt mycket turkar där, tror jag. Nu. I Brandbergen? I Arbetsförmedlingen. Ja, säkert. Mm. Säkert. Så det är därför kanske också. Nej, de kommer att stänga ner Arbetsförmedlingen. Det kommer inte att finnas. I Haninge? I hela Sverige. Va? Ja. När händer det? Det kanske blir om ett år. Så det bara blir sådana privata som Manpower och så? Yes. Ja. Bemanningsföretag, ja. Jaha, och de stänger banken. Ja, de stänger försäkringskassan snart. Ja. Så det här blir kaos. Och Arbetsförmedlingen skulle kunna fungera på ett helt annat sätt. Jag tror jag kommer inte ihåg om jag ringde om det och föreslog det i Kista. Att man skulle kunna arbeta ha samarbete med exempel Uppfinnarföreningen som jag är med i, STIG, Stockholms innovationskrets. Och där kommer det fram, för allting har ju egentligen problemlösning. Va? Så, då kan man ju säga så här istället, om det är problem, ja det här är Arbetsförmedlingen där och så. Jaha, vad är det för uppfinning som behövs här? Och du tar det från ett kreativt håll på så sätt. Va? Vad är det för uppfinning som behövs här? Och då liksom så. Alltså, där skulle Uppfinnarföreningen, många entusiaster där. Det är en sån där som en kreativitetsverkstad men utan keramik eller utan trä och så. Så att det är tankesmedja kan man säga. Och det är ju många där som har lyckats med idéer och blivit tjäna jättemycket. Och andra tjänar, och andra har inte gjort någonting än men har idéer. Och jag försöker få upp en grupp på 5 personer om mina idéer. Va? Mm. Och sen kan man ta deras idéer. Men där är någonting arbetsmiljöelement kopplar ihop med det här. Va? Mm. Så då skulle man ha olika grupper som jobbar med olika idéer. Ja. Men förlåt, jag måste bara säga. För ungefär klockan 3 har jag en annan mening. Mm. Ja, ja. Om en kvart. Hur mycket har vi? En kvart, ja. För så här är det att vi har ju en lite bredare syn på vad minoritetssamordnare skulle kunna åstadkomma. För vår förening heter Indigenous World Order Court of Gotland. Ja. Och vi har ju kommunicerat här med kommunledningen också. Och med Finansinspektionen och med regeringsförvaltning. Och så vi kommer lämna till dig nu ett dokument som du kan granska och sen skriva gärna vad du tycker om det. Och det är ju första 2 sidor som mest förklarar hur vi har 4-5 sidor egentligen. Förklarar vad vi hoppas att minoritetssamordnare skulle kunna hjälpa till. Kan jag kolla? Visst. Så det handlar om att att vi har egna sådana där värdepapper som jag ska ge till dig också, som romerna skulle kunna också fylla för att skapa månadsinkomst. Och
Det här är bara månadsinkomst utan arbete. Mm. Ungefär 10 000 per månad. Och det här är någonting som man fyller i för arbetstimmar. Och då är det romerska föreningen som bokför de här, det är värdepapper. Mm, okay. Och det är själva Rom som skriver in här. Mm. Och här är hans eller hennes uppgifter. Och det här är förening som fyller in om du bokför det. Om du godkänner att man måste redovisa var man har jobbat eller att man bor här. Ja. Mm. Och, då, och sen tar man det till Jörn Karlsson här som är ekonomidirektör. Och Siv som är socialdirektör. Och de ska konvertera det till de pengar som används. Nu vet vi inte, snart ändras allting igen, va? Och, och för att behålla säkerhet att människor kommer inte råka illa ut. Så är det här en uppbackning. För allting ändras nu. Som du ser så eller, alla pengar har blivit elektroniska. Och sen har vi kommunicerat också med Post- och telestyrelsen. Andra sidan av, andra halvan av dokumentet är egentligen dokumentet till Post- och telestyrelsen angående det här att människor steriliseras nu med det här mobilerna. Ja, ja, jag vet. Jag känner till det. Ja. Ja, och så, men jag kan behålla den här. Det är till, till er. Okej, men du har en sida där kvar. Oj, just det. Ja. Just det. Så det här... Tack. Ja, det var bra att du såg det. Så, och du kan kanske ringa eller skriva till oss efteråt. Aha, ni har telefonnumret här. Ja, ja. Okay. Och för vi behöver införa det här som uppbackning för alla minoriteter. För ifall det kommer någonting hända nu, för hela systemet nu ändras. Ifall det kan hända att det missbrukas och vi är alla i stora städer nu. Och vi kan inte komma någonstans till potatislandet här. Det kanske blir matbrist eller något. Då kan vi ha en sån där uppbackning med självförvaltade pengar. Och då är det viktigt att vi, föreningarna, har den här samordningen. Att vi kan backa upp så att inte bara, du vet, några stora korporationer leder det hela processen. Men att vi har också koll på läget. Och, får jag fråga, pratar du ryska? Ja, det gör jag. Понимаешь по-русски? Да, и говорю тоже. Du kan ryska? Ja, väldigt lite. Min mormor, hon föds i Moskva. Men min morfar, han föds i Georgien. Ja. Gruzin, ja. Ja. Ja, men min mamma är född i Baku, i Azerbaijan. Ah, ser du? Ja. De var alltid i Baku. Alltid var i Baku. Var det Baku någonstans? Azerbaijan. Azerbaijan, ja. Det är södra Kaukasien, det är på gränsen med Iran. Ja. Och jag vet att ett land som heter så, Azerbaijan. Ja, så... Och Uzbekistan. Så, det var ju väldigt svåra tider då, du vet, Stalin-tider och repressioner. Ja, precis. Och folk blev flyttade runt. Ja, tvångsflyttade. Och de var där 30 år runt omkring och de flyttades. Men de var läkare och då hade de ändå rätt bra. Ja, jag var... Ja, det är ju... Vi alla har haft det tufft. Dessa 100 år har varit jättetuffa i Europa. Jättetunga. Det är ju 500 miljarder människor har mördats här. Ja. Människor har mördats. I Sverige med? Eller i Europa. I Europa. Bara i Europa. Under andra krig. Under senaste 100 år. Mm. Första, andra världskriget. Och vi anser att det pågår nu, tredje världskrig, med de här elektromagnetiska vapen. Och digitala pengar också. Ja, det är inte bara det. Kom ihåg dem också, du vet när de flyger och de kastar ut i luften. Kämträd. Ja. Och det är mycket. Och digitala pengar, det är ju fruktansvärt. Ja. Det är ju en computer som styr. Ja. Och det är där var 20 miljoner människor år världen runt som dör av biverkningar av för mycket mediciner. Ja, och nu ska de stänga alla banker, alla försäkringskassor, alla arbetsförmedlingar. Det är jättefarligt tid. Så vi hoppas att vi kan samarbeta nu. Och fixa trygghet. Och... Men det som jag kan säga,
för du vet, hon berättade lite grann om saker. Ja. Jag ska bara kolla på tiden, för jag har inte mycket tid på. Nej. Nej. Jag kan berätta lite grann om de två olika roller vi har. Ja. För hon är samordnare för nationaliteter. Och det är jättesträngt att hon får bara arbeta utifrån nationalitetslagen. Mm. Jag arbetar med inkludering. Och inkludering betyder när folk är utanför. De accepteras inte i majoritetssamhället. Mm. Ja. Så exempelvis skulle jag säga till mig här råk på sak. Det finns en person här som jobbar i kommunen som är jude. Och de sa så här till henne. Om du jobbar inte på sabbaten, du kommer att sparka dig. Mm-hmm. Jag skojar inte. Mm. Och det där, vad sa hon då? Självklart, hon gick inte med på det. Hon anmälde dem. Jaha. På diskrimineringsombudsmannen. Mm. Och sådana frågor jag hanterar, förstår ni vad jag menar? Det är mer sånt. Ja, det är så här knäppt, alltså, vissa saker behöver man ju respektera så att säga. Ja, men grejen är att jag menar, min chef skulle inte kunna tvinga mig för att komma hit och arbeta på söndag. Mm. Nej. För att man kan vända sig till facket. Mm. Varför ska en jude vara tvingad att arbeta på sabbaten? Är det sabbat en gång i veckan eller en gång i månaden? Det är en lördag. Nej, varje vecka. Det är lördag. Det är fredag kväll till lördag. Ja. Mm. Så. Så är det. Okej, okay. Men då är vi... Men jag vill bara göra är medvetet om vad vi arbetar med. Förstår ni? Ja, absolut. Ja. Och... Så nu jag måste stänga av också datan och grejer. Och jag följer är utvärd. Finns det några broschyrer du kan ge? Jo, det är faktiskt... det finns faktiskt här. Men den här är på finska tror jag. Vänta, jag ska kolla här. Jag ska kolla här. Här finns det. Mm. Som ni kan ta. Ja. Ja, jättebra. Här är det mycket om finska. Jag får se om vi har använt de nationella minoriteterna. Ja. Nej, det är allt här är på finska. Men den här kan ni få av mig. Ja. Ja. Det här handlar om antiziganismen i Sverige. Antiziganismen. Ziganismen. Ja, jättebra. Ja. Och det här är liknande som antisemitism. Visst, va? Visst. Och det är mycket här om andra världskriget som du ser. Ja. Va? Ja. Med det. Ja, visst, du vet. Visst. Mycket av detta finns här inne. Vad har hänt? Jag har varit i Auschwitz men jag klarade inte av att gå runt. Jag kunde inte. Ja, det är förskräckligt. Ja. Så ni kan få den här, varsågod. Tack så jättemycket. Jag brukar vara representant för romerna som jag träffar på Hässelby gård. På Hässelby slott när de har festlighet varje år. Och för 2 år sedan när det var det var Fred Taikon? Fred Taikon, ja. Jag tänkte säga förnamnet Fred kommer jag ihåg. Mm. Men det var Taikon, just det. Och här finns någonting här också. Sida den mitt jag nämnde. Mm. Karin Götterdahl står på listan. Jag tar den här också, ja. Den här gör det. De var nära vänner. Mm. Och den Sida då, som är min systers skolkamrat i Bagermassa när hon växte upp. Hon har gjort mycket för romska kvinnor tydligen. Och för barnen och sånt här. Och blivit mycket motarbetade romska män tydligen. Mm. Mm. Ja. Det tar kraft. Jag mötte henne på Fångsgatan. Sorry, men jag måste stänga av allt här. Ja. De här, är de representanter för lån med den här figuren? Ja, precis, exakt. Mm. Det är från olika grupper. Små barnen, framtiden. Det är kläder, för att visa kläder. Ja. Ja, visst. Jag gick runt på bibliotek och visade dem, du vet, romsk kultur och sådär. Ja. Mm. Är det så att romer har olika dialekter också? Att det är så jo, 62 dialekter. Men så ni kan inte förstå varandra ibland då? Alltså. Visa! Inte alla, visa. Men visa. Visa, ja. Visa kan inte prata romska. Nej. För att det var förbjudet. Du vet, så många förlorade språk. Finska romer till exempel. Ja.
Men det är ju Rumänien som det språket används för det mesta, eller? Nej, det är hela världen. Ja. Det är spridigt över hela världen. Ja. Okej. Okay. Nu kan vi... Ja, vi kan lämna den här uppe. Så. Ja. Bara så ni vet, ni kommer inte ut utan mig. Ah, jasså? Ja, därför du får in det. Ja. Nej, men jag ska någonstans annat på en meter. Ja. Mm. Så. Men man kommer inte ut. Nej. Jag förstår. Ja. Du vet, de som är socialsekreterarna, de blir hotade ganska ofta. Ja. När de ger inte... Så här, där. Ja. När de ger inte pengar du vet, mm. till folk. Precis, det har man hört talas om i många år. Mm. Så, ja. Men det är inte deras pengar, ger dem bara. Nej, jag skojar. Men problemet, det är inte deras pengar. Här, varsågod, ta. Ja, det verkar ibland som de kan göra personliga bedömningar också. Mm. Och sen bedömer en annan socialsekreterare på ett annat sätt. Men ja, ja. Så att de respekterar varandras godtyckliga bedömningar. Ja. Ungefär som försäkringsläkarna. Ja, ja. Så är det. Mm. Så är det. Och då snurrar vi igenom, ja? Ja, ja. Ja, ja, men jag får... Tack, ja, du kommer också. Ja. Ja. Det var lite så här, ja. Vi hörs. Ja, det gör vi. Ha det bra. Ja, detsamma.